Han äter med sitt eget. Han slickar sig mellan benen så han ser. Då sa hon, yummy. Kan du visa hur man gör? Kiai. Jag har fått upp två bärsjöns från graven. Jävligt. Alltså mina plastfigurer, fy fan. Äckligast jävla grejstad. Så! Är du man? Kan du också säga dörren? Det känns som att jag spelar en islek. Va? Ja, kameran hörde i alla fall lite i den. Sen när han skickar till graven. Will be small. Det är mitt fält från handen. Kolla, kommer Jocke resten över. Man inte såka. Jag har inte käkat för hela dagen. Ey walla. Är det gud? Jag har bara käkat gifflar. Ja, det är. Gåka has då. Toxic hosen. Varför tänker alltid på Håkan när någon säger 20? Röd fan. Oh yeah. Visst. Jag. Den kan du inte ta. Vänta lite. Jag ska ändå ta ut en tänk på. Det är mest mer och mer bra. Får så många rumbiljetter. Jag var fan över jobbet idag, jag är fan stolt. Solle! Librarian. De går bort. Nej, du måste stoppa grymen. Kan du väl lite? Nej, den är inte samma. Kan du hitta den? Sen den ja, just det. Kommer den nu? Kan du hitta lite? Ja, men jag köper den då. Va? Kör den, den kommer ut. Men vänta, kommer inte den ut innan? Den kommer ut och sen kommer den ut. Och den kör sol. Nej, jag köper. Ja, jag kör sol på den och sen kommer den. Och så köper den. Den har ju redan kommit ut. Nej, den har ju inte det egentligen. Du tog ut den för tidigt. Det var ju en motskatt. Eller jag tror jag. Ej, Frasse. Frasse. Om man synkrar. Du måste hjälpa här, Frasse. Jag har rätt här. Ja, du har ju rätt. Han synkrade den. Han kör sollen. Vi gör så sollen. Och då kommer den. Då kommer den efter. Då kan han ju köra till. Och då kan, ja, han kan köra till. Ja, då. Och så kommer den ny tänk ut. Och den har den på handen. Ja, då. Måste man visa? Kul att svårläst. Så antingen kan jag visa det hela livet eller så kan du bara göra så här. Vill du kolla igenom det? Nej, jag vill inte sätta allt lakvari. Man kan göra det, ska jag se vad det är. Lakvari och sektor. Och mermelanes. Mermelanes, I love that. Men jag spelar flammel och spelar mot GB. Det är mycket att lägga fire dog i attackläge. Han får 300 attack varje fall. Kom över då! Vet du vad jag gör då? 600 plus. Starlight roll. De var 2-3 va? Wow, då får du din stora mäktiga krigardrake. Ja, ser ut som bara Blue Eyes och Black Master Soldier kom över den. Åh nej, jag tar det. Effektvisiker service. Whatever. Säg Portsmouth. Om alla vill ha ta tecken och så här dyker jag bottomless på tecken. Om du är happy storm. Ja, precis. Vi ser en massa jakt. Spela dator. Och vi vet att Esmos inte ska röra på oss. Vad har du? Feature action. Men spelar du aldrig dator? Nej, du hade den. Då tänkte du inte att dina monster skulle. Ja, sen kan jag på mig. Das ist gut. Stirrar blicken också. Das ist gut. A gravekeeper. Oh, you had it. Of course. Ah, gamer nu. He said it. Ja. Nu. Plus ett och ett. Helvete, han har nött här. Oh. Du vet inte alls game. Nej, jag vet. Jag har Paulsen där också, så.
Du pay halva, va? Ja. Mycket har du då? 1150. Okej, okay, bra. Fan, det är det nu. Varför står det 14? Så, eller sa du 1150? Stratos, säker pris, va? Så det är 2000 har jag. Ja, nej, ja. Och jag har 1005. 115? 115. Har du normal summa? Ja. Jag har koll så. Jag har det, va? Jag har det. Jag har det. Jag är med om vi ska testa. Vi gör den. Det här har sällan brutit då, för det är inte game. Ja, jag bara slår många gånger. Oj, så tack. Ja, kör. Han hade inte koll. Jag trodde jag hade koll. Det var därför Udo sa, men så hade jag inte den. Va? Ah, hon inte fick mot Adamsäckle. Adamsäckle? Jag får ju rulla testa grejer sedan med början. Shit. Iko. Hur är det? Nej, jag fick också att det är sliv. Åh, 1-0. Jag var snabbt i. Jag hade scapegoat ifall han hade skall. Jag hade scapegoat ifall han hade skall. I just played like I read.